svartsjuka och spritsmuggling. Nu då, Kiki. Nu är det dags att börja kasta sten igen. Men vad gör du egentligen? Det är väl inte fotboll? Det är ju fusk. Idrott numera, det är i alla fall bara fusk, förstår du. Doping, och dessutom handlar det bara om pengar. Aj, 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 aj. Skadar sig om man så också, du. Vet du det, att det är minst lika mycket idrottsskador som trafikskador. Statistiken är fullständigt bedrövlig. Nej, nu går jag hem. Kom tillbaka tisdag klockan 8, TV2, Glashuset. Då ska vi avslöja idrotten. Vad händer när hjälpsändningarna kommer fram till Somalia? Se magasinet tisdag klockan 22. Glashuset klockan 20 och magasinet klockan 22 i kväll alltså. Och nu när Johan Anderblad presenterar barnprogrammen i kanal 1 så ska Lena Lundqvist här i Sverigekanalen presentera bland andra Hasse Kvinnaböske Andersson i Café Falun. Kväll och välkomna tillbaka till en ny vecka med Café Falun. Idag ska det handla en hel del om godsaker. Det förstår ni när ni ser bordet här. Vi har Peter Hommen här, konditor och medlem av Svenska kocklandslaget. Och Hasse Andersson är här. Mm. Tycker du om tårtor, Hasse? Ja, det måste jag säga. I lagom mängder ska det vara, så är det gott. Men visst ser det läckert ut det här bordet? Ja, det är otroligt fint alltså. Peter, i dessa EG-anpassningens tider, som du brukar heta, har du tagit med dig några tårtor från EG-länder. Skulle du berätta vad det är för någonting? Ja, vi börjar här. Jag har försökt att plocka ihop några. Det är en Käsesahne på tyska och det är Kesella. Sen har vi då från Frankrike en Halland Charlotte. Du har en Apfelstrudel, Österrike. Från Belgien en Trüffel och med fruktgarnering och en grätkräm från Spanien. Med mandel och nougat. Ingredienserna i de här, de hör alltså lite hemma i de olika i de länderna så att säga. Ja. Men det saknas en svensk tårta här. Finns det någon speciell svensk tårta? Ja, det ser man på Sverige så är det väl prinsess och schwarzwald som är den populäraste tårta. Mm. Sen är Sverige känd för sin vanliga bulle, kanelbulle. Just. Men idag får vi titta och glädjas lite åt de här fina sakerna. Det ser vi jättegivet. Ja. Peter, du ska göra andra fina saker här så småningom. Du ska blåsa i karamell och göra vackra dekorationer som man kan sätta på tårtor och så lite senare i programmet. Ja. Vi ska rulla undan det här så lite sakta. Ja, vänta för att se förresten. Vi kanske ska stanna kvar en liten stund vid Kesella-tårtan innan vi går vidare. För att den här tårtan hade du någonting speciellt att säga om. Det är alltså en tårta som är bra för dem som inte är så där väldigt sugna på feta tårtor och feta bakverk. Ja, du har ju grädde så har du en 40% fetthalt. Och tittar man på Kesellan som är relativt en ny produkt för Sverige så har du den vanliga Kesella 1% fett och den går med 10% fett. Så det är 60% Kesella, så det är inte alls så farligt om man vill synda någon gång. Jag tyckte väl att det såg hälsosamma ut. En massa fibrer och så även på. Jättebra, va? Ja, det ser läcker ut.